Henrik Fexeus, kan du berätta om din nya bok De förlorade? Vad handlar den om? Den handlar om jättemånga saker, men framförallt så handlar den om två personer, Ky och Adam, som får anledning att misstänka att världen inte riktigt är som de tror att den är. Och de dras in i ett äventyr som utspelar sig väldigt mycket under mark i Stockholm, där de försöker ta reda på vad det egentligen är som händer i staden. Berätta lite om huvudkaraktärerna. Vad är de för personer? Hur gamla är de? Ky är 19 år gammal. Hon lever i en väldigt klaustrofobisk relation med sin desillusionerade far, det som han var dragit för länge sedan. Och hon lider också av klaustrofobi på riktigt. Och hon en dag gör hål i sin vägg i lägenheten där hon bor. Och det här hålet på något sätt symboliserar hennes behov av att jobba med sin klaustrofobi. Så att hon sakta gör det här hålet större och större för att på ett symboliskt sätt ta sig därifrån. Och det här är det som leder henne in på allt som kommer att ändra senare i boken. Parallellt med henne så möter vi också Adam som är 15 år. Som har ett annat problem, och det är det att hans mormor var paranoid schizofren. Och han börjar fundera på om han börjar lida av samma sak. Därför att saker och ting börjar dyka upp i hans tillvaro som kanske inte borde vara där. Det är människor som använder ord som han aldrig har hört förut. Det är bokstäver som flyttar på sig. Och till slut så måste han fundera på om de här grå gestalterna som verkar förfölja honom verkligen finns på riktigt eller inte. Hur fick du den här idén? Alltså den här idén, det är någon form av hopkok av allting som jag gillade, som jag läste och såg på film när jag var ung. Så att jag har, det är inte så att jag har med flit att nu ska jag ta den grejen, men jag har känt mig liksom inspirerad av det kanske populärkulturella arv som jag har burit med mig. Så att jag tror att är man intresserad av fantastik, eller man uppvuxit på 80-90-talet, eller bara gillar bra berättelser, så känner man igen liksom andan i det här. Det var lite min nästa fråga. Du har ju varit ett fan av den här genren länge. Det kanske man inte vet. Nej, det vet man inte. Berätta lite mer. Det har alltid varit mina tidigaste minnen av berättelser. Var alltid berättelser som handlade om en verklighet som inte riktigt var som vår. Så det har liksom aldrig varit ett alternativ för mig. Faktum är att det var tvärtom. Jag var ganska gammal när jag förstod att folk läste böcker som handlade om vanliga människor som gjorde vanliga saker. Jag tycker det lät fruktansvärt tråkigt. Så för mig har liksom berättelser alltid... Jag älskar när... Tänk om det var så här istället. Tänk om historien tog den här vändningen för 100 år sedan. Vad hade hänt i världen då? Det är för mig mycket, mycket mer spännande. Så att det har liksom alltid... Jag har det i ryggraden, tror jag.